allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det tisdag, dag nummer 2 i min vloggvecka här på kanalen. Och igår så pratade jag om att tro på Jesus med hela livet. Och idag så kommer jag att gå in på det här med att lita på Jesus med hela livet och med alla livets områden. Vilket inte är så lätt, för vi har alla någon gång blivit svikna av någon. Och jag minns första gången då jag kände mig riktigt sviken. Jag skulle börja högstadiet och vi hade flyttat till en ny stad, jag och min familj. Jag skulle börja en ny skola i Gävle. Och mamma tyckte att hon skulle ta med mig på stan för att köpa lite nya kläder. Så att jag kunde känna mig peppad att börja en ny klass. Och när vi gick där på stan så kände jag efter ett tag att men jag måste gå på toa. Och på den här tiden så var jag väldigt rädd för att bli inlåst. För jag hade nämligen blivit det en gång. Och det var inte en bra upplevelse, kan jag säga. Så jag var rädd för att bli inlåst och jag tänkte nu måste jag gå på toa. Men jag litade på min mamma och jag sa till henne: mamma, du får stå och vakta dörren utanför. Vilket hon gjorde till en början. Jag och min mamma, vi tycker väldigt mycket om att fynda. Och hon såg vid ögonvrån att det var ganska bra rea i butiken som stod nära toaletterna. Och hon tänkte, om jag bara kikar iväg lite snabbt men ändå håller koll på toaletten och kollar om det finns lite kläder i min storlek. För det var väldigt bra rea. Och när hon smyger iväg där så glömmer hon bort att jag sitter på toaletten där med olåst dörr. Och helt plötsligt så är det någon som öppnar dörren. Och in kommer 2 pensionärer med deras rullatorer. Och så säger de bara: oj, nej men sitter du här? Och jag tänkte för mig själv att ja, det gör jag faktiskt. Och så säger de: vi tänkte bara tvätta händerna om det går bra. Och jag sitter där helt förnedrad och tänker: men självklart ska de få tvätta händerna. Ja, varsågoda. Ja, tack ska du ha. Och så tvättade de händerna, vände sig om mot mig. Jag satt fortfarande på toaletten med byxorna neddragna. Och så säger de bara: ja, tack ska du ha. Nu får du ha en trevlig dag. Ja, detsamma, säger jag. Och jag var så knäckt. När jag kom ut där så såg jag min mamma helt förskräckt. Hon hade precis insett vad som hade hänt. Och jag minns hur besviken jag var. För jag hade litat på henne att hon skulle stå och vakta dörren. Idag så kan vi skratta åt det här, men jag känner verkligen igen mig i den känslan. När man har vänner, människor runt omkring en som man verkligen litar på och som faktiskt sviker. Och det är inte så konstigt, för vi människor, vi är inte perfekta. Ibland gör vi fel, ibland sviker vi de vi älskar allra mest. Men det betyder inte att Gud sviker. Att lita på Jesus, det innebär att tro att han är en god Gud, en kärleksfull Gud som bara vill vårt bästa. Oavsett vad vi går igenom i livet, oavsett vilka svårigheter vi har framför oss, så kan vi lägga ner allt det som vi bekymrar oss över i Guds händer och faktiskt lita på att han tar hand om oss. Bibeln är ju full av löften där Jesus lovar att om vi bara litar på honom så kommer han att visa sig för oss på ett mäktigt sätt. Och jag kommer att läsa ett av alla dessa löften som finns i Jesaja kapitel 43 och vers 2, där det står så här: om du än måste gå genom vatten är jag med dig, eller genom strömmar så ska det inte dränka dig. Om du än måste gå genom eld ska du inte bli svedd. Lågan ska inte bränna dig, ty jag är Herren din Gud.
Det här är ett löfte att oavsett vad vi går igenom i livet så kan vi lita på att Jesus är med. Och under min tid som kristen så har jag litat på Jesus i mycket, men kanske inte i allt. Och temat för konferensen är med hela livet. Gud vill att vi ska lita på honom med alla våra livets områden. Ibland har jag hamnat i situationer där jag har försökt lösa saker och ting på egen hand. Och det har inte alltid gått så bra. Och ibland har jag varit slarvig och tänkt att åh nej, hur ska jag lösa den här situationen? Och så har jag försökt göra det på egen hand trots att det från början var mitt fel. Men nu så vill jag verkligen utmana mig själv och även dig som tittar att lita på Jesus i alla livets områden, vad vi än går igenom. Jag hade en period då jag hade väldigt svårt med sömn. Jag sov väldigt dåligt. Och det gjorde att jag var väldigt trött när jag vaknade på morgonen och missade bussen i princip varenda dag till skolan. Men sen kom jag på att jag kan ju faktiskt lita på Jesus. Jag började be Gud om att få god sömn, för jag behövde verkligen det. Och litade på att han skulle ge mig det. Det tog ett tag och jag hade fortfarande dåligt att sova. Men då började jag istället be Gud om att jag skulle hinna med bussen. Jag litade på honom. Gud, hjälp mig att komma igång även om jag är trött och sliten och inte har fått sovit ordentligt. Hjälp mig att hinna i tid till bussen. Och när jag bad den bönen varenda gång så kom bussen någon minut sent så att jag hann kliva på. Och jag vet att det här var Guds sätt att säga: jag är med dig, lita på mig, jag kommer ta hand om dig. Och så småningom så blev även sömnen god igen. Så tveka inte att söka Gud, det spelar ingen roll vad det är. Ingenting är omöjligt för honom. Kanske bär du på någonting som känns jättetufft och du vet inte vem du ska berätta det för. Och liksom bara lyfta den här bördan från ditt hjärta. Sök Gud. Tala med honom. Och lita på honom med allt i ditt liv. Jag kommer nu att avsluta med en dagens fråga som ni kan skicka in till mig via Instagram på DM, och då kommer jag att svara på dem helt anonymt. Och den här frågan brukar jag få ganska ofta på Instagram via min kanal. Jag har blivit sviken många gånger. Hur gör jag för att börja lita igen? Jag kan inte tänka på en tuffare situation än när Jesus hänger på korset. Han har levt ett liv på jorden för att älska och betjäna oss människor. Han gjorde allt för oss. Han satte oss människor före sig själv i varenda situation. Och ändå så valde vi människor att straffa Jesus trots att han var helt oskyldig. Och på korset hängde han och människor hånade honom. Och mitt i allt detta så kan jag tänka mig att Jesus kände sig sviken. Av människor som bara några veckor innan följde honom, hejade på honom och trodde på honom. Helt plötsligt sviker alla människor Jesus och han hänger där på korset. Smärtsam död framför sig. Och så ber han en bön till Gud. Han säger: Herre, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Och för att svara på den här frågan, du som har blivit sviken, hur gör du för att gå vidare? Mitt svar är att göra som Jesus. Be om Guds kraft att kunna förlåta människor som har gjort dig illa. Förlåt dem, för de vet inte vad de har gjort emot dig. Och be Gud om hjälp att gå vidare i ditt liv och börja lita på människor igen. Och jag är helt övertygad om att Gud vill sända goda människor i ditt liv som vill dig väl. Kanske en ny kompis inför hösten om du börjar en ny klass. Men om du litar på Jesus, om du lägger ner dina bördor inför honom, så kommer han att möta dig mitt i allt du står i ditt liv. Det här var det jag hade att dela idag. Tack så jättemycket för att ni ville kolla på den här videon. Ta hand om er, så ses vi igen imorgon. Hej då!